Och så gör vi efter. Kom. Konstigt. Så gör vi för kämpa. Ja. Och så 1 2 3. Fire! Ja, det var efter en större serie där. Hur var det att spela den? Ja, det var så. Det var gjort han vid kort bara och så rent vi där vinner snack man som gör lätt. Och ränna körarna jöknen och ting som vi där vant. Det är inte näsert annars. Vad tänker du? Det är snurrsystemer och så väljerna vara ränna att hålla koncentrationen att jökna alla list. Jag går svära spännande det blev åter en stor serie där. Ja, det vet jag är ringt för det som där. Det är sen bättre fysiskt för än Azerbaijan men det är inte gå tekniskt för eller taktiskt så det är inte törfört. Så last spel. Ja, vi fick en eknum kontramål lika som mot Azerbaijan. Och ja, här kommer snack för jag är inte några mål någon. Liksom senast så allt har också att spela det. Ja, det skorar öden mål på shot nu vi länk och sändning och så till för vant där Elvringarna rätt för. Ja, det är det. Ja, jag vet inte mer än helt när kommer på shot så. Får jag mål på shot upp är det en bevisst taktik ju det går. Ja, alltså det som oftast är linjer så mycket vanligt som det är så får man det kontroll på det just när tekniska filer. Så ja, det är inte bevisst men det är bara så det är att man spelar mot sån liv. Nu bestämmer vi hur det spelar. Nu får vi ut där och vi får där åsikter. Öliga gott nu. Vi får kött fäder i botten. Men som då börjar hålla där inne här och stanna rätt att han armen och bara kör. Vad morgon väntar dit mer måste vi morgon? Ja. Det är andra så jävla spännande och tycker det är nästa grej att spela då för att inte jag måste. Ja, vi sa en dischan där mot Irland och tar var rally över tar vunnit en 20 mål när. Så Irak tar vi en bättre än Irland och Azerbaijan var. Där har vi också en redan lägare och hinner så just nu till vara helt fin. Så det kan bli en spännande match. Ja, det har också nu.